Hej! Ja, jag tänkte... Värst vad det ekar idag. Jo, jag tänkte berätta lite om det här enorma mixbordet som ni ser på bilden. Och lite om vad ljud är egentligen och hur man bär sig åt för att spela in skivor. Ja, ni vet väl att man spelar in på band först och sen gör man skivor utav det bandet. Och det band som man i första hand spelar in på sitter i den här 24-kanalen som ju också finns avbildad. 24 kanaler har det bandet alltså, och det gör att det ser ganska annorlunda ut jämfört med det bandet som sitter i den här kassetten till exempel. Det är mer än 5 cm brett och det är nästan 16 gånger bredare än vad kassettbandet är. Och så löper det med en hastighet på 76 cm i sekunden. Och det är hela 5 gånger fortare än vad kassettens band gör. Så det är alltså en ganska stor rulle band som behövs. Men eftersom bandet löper så fort genom bandspelarna så blir speltiden bara omkring en kvart. Ja, 24 kanaler finns det alltså. Och det innebär att vi kan ha 24 helt olika saker om vi vill inspelade på samma gång. Men ändå var för sig och på varsin kanal. Som den här låten. Eller den här. Och den här. Och den här. Eller allihop på en gång. Det här är alltså 24 stycken olika låtar på en gång. Det är nog ett ljud som ni aldrig har hört förut, va? Era föräldrar tror antagligen att de har hört det, men det här är unikt. Ja, en sak lärde jag oss i alla fall om ljud här, och det är att örat har ingen möjlighet att uppfatta så här många olika ljud på en gång. Och höra skillnad på det där. Om man spelar en låt i taget så hör man ju det mycket väl. Men blir det så här många på en gång så blir det bara ett enda virvar som ni märkte. Och det är väldigt mycket det handlar om när man spelar in skivor. Att de här 24 kanalerna är ju samtidigt en fälla. För att man kan alltså göra hur mycket konstigheter som helst. Och det gäller alltså att ha en plan och ha ett arrangemang och så. Så här använder man alltså inte 24 kanalen, utan finessen med det hela det är att man kan spela in 24 olika stämmer eller instrument på samma låt på det här sättet till exempel. Ja, här har alltså jag spelat alla instrumenten själv, utom trummorna, på vart och ett av de här 24 spåren. Tills det har blivit en hel orkester utav en enda person. Men nu är det ju oftast orkester med flera personer som man spelar in skivor med. Och jag tänkte visa hur man använder 24-kanalen och mixbordet då. Det vanligaste är att man spelar in kompet först. Kompet, det kan vara trummor och bas, gitarr och piano till exempel. Och då sätter man upp mikrofoner framför varje musiker ute i studion.
En del musiker får till och med flera. Trummisen kan få 10 mickar ibland. Och då sätter man en framför varje trumma eller cymbal som ingår i hans trumset. Och pianot kan ha 3-4 mickar ibland. Det är olika. Allting växlar ju hela tiden. Man får för sig nya idéer och rätt som det så kommer en ny metod. Och man provar hela tiden för det finns inga regler för det här. Alla de här mikrofonerna ute i studion är kopplade till mixerbordet. Och på mixbordet så finns det en mängd rattar som man använder till att förbättra det ursprungliga ljudet, som det som kommer från mikrofonen alltså. Bland annat så finns det flera stycken filter som påverkar karaktären av ljudet genom att dra ifrån eller lägga till på det här sättet till exempel. Jag kan ju ta och koppla in det på min röst här. Och sen kan jag dra bort till exempel all bas så min röst blir tunnare och tunnare och tunnare. Eller också kan jag göra min röst ohyggligt vass. Så här. Tunn och äcklig. Och så kan man göra den som den skulle låta om den kom ur en telefon. Här är ett stiligt telefonljud. Eller också kan man ta fram all bas som finns. Som ni märker så har jag en mycket fyllig röst som mycket väl lämpar sig för den här typen av demonstration. Ja, det där är vad man kan göra med filter alltså. Och det tillgår ju på det här sättet. Ni ska få höra. Ta upp lite trummor här ska ni föra. Ja, om vi säger att trummisen nu har 9 mikrofoner på bastrumma, virveltrumma, hi-hat, 4 puker och 2 cymbaler. Så vill man kanske inte alltid spela in de här 9 mickarna på varsitt spår på 24-kanalen, för att det är inte alltid som de 24 räcker som vi får se senare, utan då använder man mixbordets möjligheter till att just mixa. Det vill säga lägga ihop ljudet från cymbalmickarna, pukorna och hi-hatten till 2 kanaler. Så låter det så här. Och sen så har man då virveltrumman på en egen kanal. Och baskaggen på en egen kanal. Och då har vi alltså trummorna på 4 kanaler sammanlagt. Baskaggkanalen som vi har nu. Och virvelkaggen. Och så de 2 med cymbaler och pukor och alltihopa på. De andra instrumenten då kan vara till exempel piano. Just det här pianot har jag 3 mikrofoner på. Det här är alltså stereo. Det har jag inte sagt förut, men det är ju viktigt. Det är ju stereo, så att därför använder man ju till exempel en vänsterkanal och en högerkanal på nästan alla instrument. Man har på pianot här 3 stycken mikrofoner. En vid de ljusa strängarna och en vid de mörka strängarna. Och sen så en mikrofon som sitter en bit bort som plockar upp alltihopa. Ja, trummor och piano, det är ju akustiska instrument. Det är ju instrument som hörs av sig själva. Medan det finns andra instrument som man måste förstärka till för att de ska höras. Till exempel elbasen. Elbasen behöver man ibland inte använda någon förstärkare till, utan den kan man koppla rakt in i mixbordet om man vill. För där sitter ju en massa förstärkare. Och vissa instrument däremot som
elgitarr till exempel blir väldigt karaktärslöst utan förstärkare, så där använder man ofta gitarrförstärkaren. Ja, sen finns det ju många andra instrument som synthesizers till exempel. Ja, de har ju ingen förstärkare. Oftast så tar man dem rakt in i mixbordet om också. Men som ni hör så blir det lite torrt och lite livlöst av det. Och det brukar man avhjälpa med ekon och sådana saker som vi kommer till när vi ska börja prata om mixningen. Det här är ju alltså det som skulle vara kompet. Sen brukar man då lyssna på det här kompet och komma på olika saker som man skulle kunna lägga på. Man skulle kunna till exempel ha en saxofon på. Ja, som ni hör så är det två stycken saxofoner. Det vill säga, det är inte två saxofoner utan det är samma kille som spelar två gånger istället. Och där har vi också en stor fördel med 24-kanalen. Och det är att samma kille kan lägga på, om man nu får tag på världens bästa saxofonist, så kan han spela alla stämmorna. Och det blir alltså världens bästa saxofonorkester på det sättet. Saxofon är också ett akustiskt instrument, så att det finns ju ljud ifrån det som en mikrofon kan spela in. Och sen kan man då lägga på till exempel stråkar. Men de här sakerna som vi pratar om nu med saxofon och stråkar och sånt, det spelas alltså inte in samtidigt som kompet, utan det är några dagar efter när man har hunnit fundera på vad som det behövs på låten. Och stråkarna, det är ju i allra högsta grad ett riktigt instrument som låter naturligt och som måste spelas in så att det låter naturligt. Där sätter man mikrofoner långt ifrån, högt upp i taket för att få med alla övertoner och så. Och där är det också frågan om att det är 20 personer. Om det ska låta som 20 stråkar så måste det vara 20 personer. Sen kanske man tycker att det skulle behövas en kör. Ja, så kan det låta när man lägger på kören. Ja, nu börjar vi alltså få våra kanaler fulla. Och sen när allting utan de här påläggen och sånt är klara, så sjunger man på det till exempel. Om det nu är en sångskiva. Och sen kommer vi till själva mixningen. Och det är då mixbordet verkligen får visa vad det går för. Och om ni vänder på kassetten nu så blir det mixning på andra sidan.